stalker. Should be snowed down in its bone. Cutting in the form of the knot. And it mountain to the door. Träffade på Gävle och jag lånade några spänn. Han hade ärenden i trakten, så han kommer nu igen. Kan inte stanna, jag är på väg. Gävlens till mina steg. Kan jag bara ta mig hem? Kanske jag får sova i en säng. We'll be right back.
första läget är Ann-Marie och det är mitt hjärtas kant. Grazie, grazie, andiamo a figliarvi.